Milan. Ja, alltså jag tänker tillbaks på, det här är nämligen här Lanta Sanok skol, Svenska skolan Thailand, var en gång. Egentligen började det för 14 år sedan, då var det ju dammiga vägar här, det fanns inget, just nu finns det ett villaområde och lägenheter byggda på det här området på Southern Lanta, men då var det bara grusigt och det var liksom lite små shopper som man kunde hyra, och då hyrde vi en sån shop, det var det allra första där vi hade klassrummen. Och sen hyrde vi en till och så byggde vi ihop det, och så hade vi en stackars liten dator som var där under ett tak, och den var strömavbrott hela tiden, och det var kackelaxinvasioner i den ståtoaletten som vi hade, och ja, man fick torka av röda dammet från böckerna varje morgon, fick lärarna göra så. Men sen så byggdes den här byggnaden, och det stod konferensrum i botten här. Och sen så var det ju tänkt att det skulle vara olika rum och lägenheter. Och då hyrde vi hela det här överplanet här uppe, så att det är 12 rum, det blev 12 klassrum. Och så hade vi alltid morgonsamlingarna här på den här platsen. Under ganska många år faktiskt. Vi byggde till och med en annan skola, så vi hade två skolor. Det här var korttidsskolan, semesterskolan, och det som var längre bort då, på Long Beach, det var helårsskolan. Och sen så småningom så flyttade vi helårsskolan, och hotellägaren här hjälpte till att bygga en ny skolbyggnad som ligger precis bakom här. Och där är nu skolan samlad sedan ganska många år tillbaka. Men lite nostalgi, eftersom idag så fyller också Oliver 15 år just när vi spelar in den här filmen, och han var ju verkligen, han har verkligen gått i den här skolan ända sedan han var liten. Sedan han var 2-3 år så började han i förskolan här, och sen så har han varit här. Så att, och mina barn, båda två, Thelma också, har växt upp här. Så idag så är det ju en skola som är fylld av 300-400 elever på ett skolår som är inskrivna. Och det började bara med Thelma, min dotter, och en lärare och några föräldrar till som hade. Det är ganska fantastiskt. Och nu är det en nyckel till många barnfamiljer att kunna åka iväg en längre tid. Jag känner mig glad och stolt över det. Här är ju skolan idag. Här är ju salen där alla samlingarna är på morgonen. Varje morgon så är det samling med alla här, och här äter de lunch. Hej, hej! Det känner jag ju igen jätteväl från alla bilder. Nej, men vad roligt! Marie heter jag har ett.